Den här gången så vill jag skriva en riktig roman och en sån roman som jag tycker om att läsa. En sån där som man kan försvinna in i flera dagar. Ett exempel för mig är Middlemarch av George Eliot, en 1800-talsroman. Men också bara de här underbara eskapistiska kärleksromanerna där känslan får vara det som spelar störst roll av allt. Sen kunde jag inte låta bli att göra det kanske lite mörkare än så ändå. Men det var det som var min ambition. Jag skrev Nikes bok för att sammanfatta de senaste 40 åren i mitt liv, men också på en plats i Sverige som har betytt väldigt mycket för mig. Ett litet fiskeläge som har förändrats enormt mycket under den här perioden. Och jag ville kanske titta på vad de här stora förändringarna, de jättestora förändringarna, gör hemma vid köksbordet hos folk. Hur de påverkar små relationer. Så därför skrev jag Nikes bok. Nike är en komplicerad person. Det är inte jag. Men hon växer upp och blir så småningom författare till någonting som kanske är Nikes bok. Men från början så är hon ett litet och väldigt utsatt barn med en svår familjehistoria. Inte att hon blir utnyttjad eller bortglömd, utan kanske att det är så många som vill ha så mycket av henne. Och hon hanterar det på lite olika sätt. Och kanske är den här boken hennes sätt att försöka berätta hur det egentligen var. Hon heter Nike för att hon har en pretentiös förälder. Hon heter Nike utifrån segergudinnan Nike från Samothrake som står på Louvren som staty. Och hon har ett namn som är väldigt annorlunda i det samhället där hon växer upp. Hennes namn blir liksom ett med hur annat hennes liv är än de barnen som finns omkring henne. Så det är ett utanförskap och också kanske lite tecken på att vara något mer och något lite finare. Fast man kanske inte är det egentligen. I Sverige så blev nog många förvånade över den här boken. Tidigare har jag skrivit romaner som har varit korta och arga och mörka. Och Nikes bok är omfångsrik och handlar om kärlek. Handlar om livet. Jag får leka med texten, beskriva miljöer, platser. Människor som äter god mat. Och som njuter mitt i alla sina vardagliga bestyr. Och folk verkade tycka om den. Läsarna tyckte om den. Kritikerna tyckte om den. Någon blev irriterad för att det är en för 1800-tals liknande roman. Men jag tycker om 1800-tals liknande romaner. Om jag skulle säga tre ord om Nikes bok så skulle det vara kärlek och mycket liv.